aldrig som du, aldrig. Jag ändras hela tiden. Vstúpte do labyrintu ľudskej duše. Ja vidím, že si ja to vrendrac. Filmy majstra intímnych drám Ingmara Bergmana. Har jag fått någonting? Va? Vad menar du? Du lämnar mig utan hopp då, Johan. Jag måste gå nu. Šepoty a výkriky. V pondelok večer v letnom kine na Dvojke.